Det som inte växer, det dör. Och det gäller även dig och mig. När vi inte växer, då dör vi. Vårt liv går i en av två väldigt tydliga riktningar. Det blir antingen bättre, vi känner oss mer levande, får mer energi, eller så förlorar vi. Vi blir sämre och blir tröttare. Du är antingen en ledare eller så är du en bromskloss. Det finns inget mellanläge. En vän till mig satt vid fikabordet på jobbet och lite längre bort hörde hon en av kvinnorna i 30-årsåldern säga: alltså jag blir så sjukt trött på ambitiösa människor som vill visa framfötterna. Den kvinnan har uppenbarligen dött. Och istället för att ta ansvar för sitt liv så använder hon sin tid till att snacka skit om människor som vill växa. På samma sätt så blir våra relationer till vänner och familj antingen starkare eller svagare. Företaget som du arbetar på eller driver säljer antingen mer eller mindre. Antingen så lär du dig någonting nytt varje dag eller så springer världen ifrån dig. Om du inte gör det du gör bättre och med mer känsla och mer passion för varje år som går, så står du inte stilla. Du blir sämre. Om du inte utmanar dig själv och kliver utanför din trygghetszon för att du vet att det är det som krävs för att växa som människa, då behåller du inte din position. Du förlorar den. Lyssna nu. Förändring är oundviklig. Men personlig utveckling, det är ett val. När du väljer att växa, när du väljer att gå framåt, det är då du känner dig lycklig. Vi människor älskar att utvecklas. Det är inprogrammerat i oss sedan födseln. Om du inte tränar dina fysiska muskler så blir de snart värdelösa. Och samma sak gäller våra mentala muskler. Jag tänkte ge dig 3 steg för att träna på att utvecklas som människa. 1. Sök dig till inspiration. Om du äter skräpmat regelbundet, då blir du fet. Om du äter inspiration regelbundet så blir du inspirerad. Om du omger dig med negativa människor, då dör du. Om du omger dig med människor som är inspirerande, mer levande och bättre än du, så växer du. 2. Gör dina borden till måsten. Både du och jag vet skillnaden på borden och måsten, eller hur? Det du borde göra, det gör du inte. Det du måste göra, det får du gjort. Om du borde gå upp tidigare på morgonen, så snosar du till klockan 12. Om du måste vara på jobbet klockan 8, då går du upp 6:30. Gör dina borden till måsten. Och 3. Gör det nu. Att säga att du ska göra någonting nästa vecka, nästa månad eller nästa år, det är inte att växa. Det är att ljuga för dig själv. Livet är utveckling. Ta första steget nu. Jag vill tacka för din tid. Mitt namn är Johannes Hansen.